534,72. Först den förmodade guldmedaljören Giorgio Cangiotto från Italien, 23-årig studerande, som för att få guldmedaljen, ta guldmedaljen i den här sviktoppstävlingen, behöver 46 poäng på en och en halv målbergare med 2,5 skruvet mycket svårt upp som ger 2,8 i svårighetsgrad. Han behöver bara 5,5 för att vinna guldet, och det får han med all säkerhet på det här hoppet. Han snurrar tillbaka mot vikten och skruvar samtidigt 2,5 varv. Där är han färdig, pikar och sträcker ut. En fantastisk avslutning av en värdig mästare. Tord Andersson ligger som sagt på femte plats. Och inför sitt sluthopp så...